Här från studion kan vi nu rapportera att polisen i Nederländerna har skjutit en man på flygplatsen Schiphol. Den här mannen ska ha haft en kniv och hotat en folksamling på flygplatsen innan han då sköts av militärpolis. Huvudbyggnaden på den här flygplatsen, som är en av Europas mest trafikerade, har evakuerats i samband med detta, och den nederländska polisen uppger på Twitter att situationen nu är under kontroll, att gärningsmannen är övermannad och bortförd från platsen. Så en situation alltså på flygplatsen i Amsterdam Schiphol, där polisen då har skjutit en man som bar kniv, men att situationen nu ska vara under kontroll.